Amy, fan vad kul att ha dig här. Tack, det är jättekul att vara här. Vad har du haft för dig idag? Jag har suttit i bilen hela dagen nästan, så jag har inte gjort så mycket än. Det är rätt tidigt fortfarande. Det är inte första gången du är Musikhjälpen och spelar, eller hur? Nej, det är tredje gången nu. Oj, så du är veteran. Ja, Musikhjälpen och veteran, det kan man verkligen säga. Men jag tänkte, du har ju kommit hit och sjungit för oss. Men så har du också tagit med dig gåva. Jag har ju där, den ligger där borta. Vad är det för något fint du har tagit med dig? Det gör lite ont att ge bort den här. Fast det är så? Ja, fast det känns ändå bra. Det är en jättebra grej det här är. Så att det här är... Oj, oj, oj. Wow. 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 Det shit, är vilken showtime jag har. Ja, det är Melodifestivaljackan som jag hade i finalen till Thank You 2008. Wow. Ja, med ett AD på ryggen. Så heter du Anna Davidsson? Man skulle kunna tro det. Eller nej, men Arne... om man heter Arne Dahlbäck eller liksom Anders Danielsson. Ja, eller Anna. Kan man ju ha den här. Mm. Ja. Så, eller, alltså, men varför är det så svårt att prata, Kodjo? Ja, men jag har producenter. Men alltså, detta är, du är säker på att du inte kommer ångra att du skänker bort den här fina digripen? Den är ju lite svår. Vem har gjort den? Jag vet faktiskt inte vem som har gjort den. Jag träffar aldrig den som har gjort den. Men nej, men alltså, det känns ändå bra att ge bort den. Det känns ju lite, alltså jag har ganska många minnen med den här jackan. Så att för mig är den väldigt viktig, men det känns ändå bra att ge bort den faktiskt. Visst. Autentisk Melodifestivalen-jacka som Amy Diamond hade på sig i finalen. Ja. Inte för att vara sån, men jag tänker mig att eftersom du har på dig den på riktigt, det kanske är lite så här final-sweats i den också. Alltså det var ju 2008, så det var ju ett tag sedan. Men så du menar att du har fått liksom gro den till har fått, sig? Den har fått lufta sig lite, tror jag. Like a fine wine. Åh, gud, ja. Ska jag lämna över den då? Absolut, jag kan ta den. Ja, precis. Nu när du ändå känner dig så glad och pigg. Skänkt kommer aldrig tillbaka. Men tror du att du skulle kunna bjuda på en till låt? Det kan vi ge dig som komp på något sätt. Okej, ja, det är min betalning för att dra. Ja, okej. Men ska jag be mig bort då? Det är bara att sätta igång.